Jag vet vad det är för kör. Men jag tänker inte fylla för den. Ser du ting att streama på min kanal? Nej. Tänk att jag hade gratis reklam. Bara betalt reklam. Nu var det en då. Jag spelar seriös. Ja. Okej, vad gör vi direkt från Johan Rolfsson? Nej, sylpannan är för ny video. Kanal. Har de igen Twitch? Avgir, de har ändrat på Twitch. Har de? Ja. Har de? När då? Jag vet inte, men när man går in och ser på en stream så har den annorlunda inte ut. Vad du gick online? Jag vill se vad du har ändrat. Ingenting är ändrat. Vad fan pratar du om? Det var inte så sist jag skulle vara här. När var du här senast? För en månad sen? Ett par månader då sen. Ja, såklart du tror att det är nytt. Det är inte nytt alls. Vad du som inte har varit här. Jag gav den en bra titel. Vad tycker du om titeln? På din stream? Ja. Jag har kollat på den. Låt mig kolla. Där är du i botten med 4 views. Så du? Du är i botten med 4 views. LOL cringy Minecraft stream. Du glömde XD. Your friend Adam och David has just started watching. Hey guys. What? Så varför du subtitles igång? Vänta, har jag... Va? Du subtitles igång i hörnet ju. Ja, jag vet. Så står det. Varför kommer det? Så, är du nöjd nu? Min stream frös. Åh nej, jag är det för jag gick ut på spelet. Är det ett bra namn nu? XD. Dot extra pack faktiskt, var nice. Just det, har jag. Inte vad det går, vilket det är. Undrar om jag har dött i Minecraft. Nej. Nope. Tre viewers. Har du tre viewers? Undrar vilket det är. Låt mig kolla. Det är jag. Och det är du. Det är två viewers. Vad är det tre då? Var står det tre? Undo. Vadå? Jag sa tre för mig. Men kollar du viewerlistan? Nej. Ja, det var där jag kollade. Den står två där. Jag kollar. Nu viewer i kronan. Watching now. Jag har nog P12 som kollar Minecraft. Kolla nu, den tror jag vi gör. Se, den tredje försvann. Vänta på mig.
Sebbe. Ja. Så jag får väl säga för att kunna bli en Twitch-partner. Och så antingen får 500 views som är minimum på varenda en stream. Aha, okej. Okay. 500 views sammanlagt. Inte sammanlagt, Sebbe. Så folk som kollar på streamen. Och det får inte vara någon sån där en gång peak, det måste vara varje stream. Jag ska ha 500 bot-accounts. En bot-account för det är bannad. Sen så får du inte göra nytt konto efter det. Då vet de att det är jag. Din IP. Ja. Svar med den bete. Vita sätter du IP en månad. Va? Nej, inte för mig. Vår IP har varit rätt så stabil. Bakom vem som ljuger om att de byter IP. Ja, jag vet inte. Jag kollar aldrig vår IP. Kom hem och säger, vi byter IP hela tiden och jag bara kollar på min IP och bara, det är samma IP som förra månaden ju. Nej, det är samma IP som jag hade förra året. Jag bara... Det finns ett annat sätt som du kan bli partner på Twitch. Jag är cool. Just det, jag glömde bort att säga att man måste streama åtminstone 3 gånger varje vecka. Med 100 views. Så, när jag streamade jag flera gånger i veckan. Ja. Okej, det andra sättet att bli en Twitch-partner. Har du typ ett YouTube-konto och får 15 000 views och 100 000 subscribers? Om du får typ 15 000 views på varje video och har 100 000 subscribers, boom, Twitch-partner! Kan du ljuga på Twitch? Du kan inte ljuga. Kan du typ skaffa en massa subscriber-bots? Ska jag få till subscriber-bots? Din fiskare. Men jag vill vara cool på Twitch och få typ prenumerant på. Okay. Ska jag säga, det finns ett tredje sätt. Det är det sista sättet, okej? Okay? Så du kan få inte ha några views och inga subscribers och ingen gillar dig alls. Men du kan få en pro-spelare i Quake. Ja, det låter som mig. Har du bara sett mina skills? Om du är en pro-spelare så kan du göra dig gärna med min partner. Jag borde börja med Overwatch proportionellt. Ja. Som mig i Sveriges nationallag. Björn är här igen utan mick. Han bara leechar på så. Jättebra konversation. Han stack. Okej. Okay. Han fick reda på att vi visste om att han var här. Vi har ju en extra pangekist. Fuck. Jag ska inte bort hans rättighet att joina. Lol. The fuck, Björn. Jag tog bort hans rättighet. Han fick en specialrättighet att joina Master Rank ju. Bara så han kunde prata med dig. Men nu har han inte den längre. Stackars han. David är taskig! Eller, du är David. Jag vet inte, taskig är han som är så tärrig. Så elok du är. Jag kan joina nu igen. Gå inte ut och in hela tiden, det stör inte. Jag är min gangsta, lyssna inte på dig. Så jag jobbar med mat, Sebbe. Jag har gott om mat. Det har inte jag. Kom. Ingen mat. Jag har lite morötter och ja. Sebbe, jag vill inte vara hos dig. Jag vill ha mitt egna coola hus. Alltså, jag kommer att lämna dig sen. Men jag kommer ju inte vara hos dig ändå. Nej, jag vet inte om du kommer hit för gratis mat. Jag kommer att attackera dig ändå, säkert. Vad du? Jag kommer att attackera dig ändå, varsågod. Why not? Ta den i diamanter. Jag typ fuckade upp för mitt vattenfall. Jag har en kista och den är fylld av poäng. Sa du? Vad gör du här, Björn? Det är viktiga frågor.
Sambis. Vet du, jag måste byta profilbild på Twitch. Ladda upp i hu. Någon fråga av Realm. Vad frågar du? Jag bara fick av IP-en till en random person på nätet. Simon of Man. Simon of Man. Ja, du joinar igen. Sa du? Du joinar igen. Ja, jag skulle bara typ dela med mig av IP-en. Vad? Jag får dela med min jäkla IP. Så du då var? On my way, here comes that point. Underhåll, det är typ Simon. Kanske. Det står ju Simon. Så. Maxi. Okej. Hej då. Hej så. Ska jag ta hjälp med inställningarna? Hugo McDonald. Hugo McDonald. Dollar. Åh, det är speciellt. Can I still join? Of course. Oh my god, creep on spraying me, fuck that. Hon bara lägger sig ny. Shit, han är för trä, han är fan snabb. Jag har typ ingenting i min bas, jag har byggt att tappa 3 rum. Jag tycker pausa din stream. Den är med Ebunus FPS på Twitch, äter visst min 400-landning. Mm. Fast det är bara på Chrome. If it's Dragon Slayer 420. Funny. Mean. For fuck's sake. Funny me. Yeah. Funny meme. Jag vet när jag borde äntligen hugga ut av hållet från vatten. Wow, min mus typ tappades andra sidan skärmen. Vänta, han som vi. Där. Det var visst en creep bakom mig också, men jag märkte inte fan han sprängdes. Jag kom tillbaks. Ni går till en cirkel. Varför skickar den en massa skit? Man har mods. Ja. Så. Så har man lagget, Seppe. Nej, inte för mig. Säker? Jag typ bara spammar IP-en. Spammar du IP-en? Främlingar kan ju in då. Alika och någon.
Någon. X-ray. Nej. Nej. Nej, detta är ju fusk. Bad boy. Just det. What the fuck? Vi kan döda han och ta en slut ifall han fiskar. Jag är uppe. Jag ska stryka på Adrian. Ska Adrian stryka och döda han med sin uppe. Vi ser hur Adrian är uppe. Vill du ha slut? Okej, bra, för jag vill inte att någon fiskar så lämnar han. Nej, det är Minecraft 4, uttråkade. Just det. Vi har inget att göra alls. Vad vi gjort? Han gör igen. Welcome back. Benchmarking. We are so low. Nej. Jag har fått ut som en lön i Sebbe, hahaha. Du också lön i. Det sa du själv. Nej, jag har anime. Du är fucking anime. Och Steven Universe. Jag tänkte se på Steven Universe. Det är ett skelett, fuck off skelett. Jag tänkte se på Steven Universe. Den är rätt så decent. Men... Och så får vi veta det där. Jag såg på MLP. Får vi veta det där. Från Cartoon Network, Sebbe. Jag såg på MLP istället. Jag bygger en väldigt high-tech gruva. Där joinade Alekar. Welcome to it. MSP är mitt favoritspel. Jag gillar alla ljusbuggarna. Ja. Men det är bara Shadows med Pi. Alltså jag har inte Shadows på just nu. Men då är Optifine. Vad är MSP? Jag kan inte. Vad är det? Det är ett internet flashspel. Jag tror det är ett flashspel för barn. Ja, ungefär. Okej. Okay. Det är väldigt blass och vunder. Så den är typ två på synen med sig. Typ den är typ blav. Det är typ en mer än vanligt. Är det? Ja, vi har ju varit som högst tre år innan nu, fyra. Räknas Adrian. Det är skelettkillen. Varför styr jag på skelettkillen? Det är fett känt om man är cool. Om man spelar det. Fett mycket. Fett, vad fan. The fuck. Låt mig fucking ta det där, Mr. Skillentan. The fuck David. Va? Vad är det till fuck David? The fuck David. Oh my god, jag är så låg uppe. Jag måste springa iväg. Jag är sämst på hans ställe. Jag tänker bara springa iväg och bygga en fucking armor och järn. Jag typ brukar lägga av mig all min kjol. Bra gjort. Hej Creeper, hejdå. Hej zombie, hejdå. Jag bara säger hejdå till alla. Ja.
Fan, varför var jag AFK? Sebbe. Mm. Varför var jag AFK chatten? Var i chatten? Var du? Ja, jag var va? Hörde jag ingen så var jag visst där. Jag var okej. Okay. Som att du blir skivad. Jag skulle bara säga att det är typ en privat så det är väldigt svårt att få tag på IP:n. Get good. Works every time. Nvidia. To wait to play. Fuck off. Fuck off, Sebbe. It all makes sense. Åh, kolla en Enderman. Han ser skadad ut, jag tror han var i vattnet. Rift, email. Simon. Jag tror jag tänker fightas med Endermannen. Allt jag behöver är ett dirtblock och nu kan jag fightas. Kolla, jag ställer mig här. Sen så slår jag på den. Varför mutar du mig? Vadå? Varför mutar du mig? Det gör jag inte. Är det Adrian? Antagligen. Vad du blev flyttad. Tror du Adrian sitter och trollar? Ja. De ställer jag frågor. Jag vet inte om de har kommit där. Så vi har nu, jag har nu sagt att man får PvP med varandra. Okej, okay. Jag kan ha full hjärna om. Vänta, jag saknar en hjärna. Fuck. Jag ska bara kolla här. Jag vill bara dubbelchecka så jag faktiskt vet hur man stavar skit. No rules. Jo, man får inte griefa. Får man inte? Nej. Varför inte? För att det inte är coolt. Snå där, den saker också. Jag har inte gärna nu för att göra en hjälp. Nu andra saker. I kistor alltså. Antagligen. Det kan vi göra. Okej. Jag
jag typ glömde Batcaven. Alltså jag prövade inte min kista för jag typ bara skräpade i den, typ en massa gravel och sten. Åh, oh, jag hittade järn precis vad jag behövde. Precis vad du behövde. Nej, men jag saknar en järn. Jag tänker bygga en säng. Och bo i grottan för alltid. Och du blir en grottman. Jag är en grottman. Indeed. Hur många gånger har jag blivit banned från this room by Murloc Night 01? Va? Jag bannade dig från Twitch. Ja, jag är inte där. Han lämnar jämt. Böj. Jag skäller på Björn. Visst, han sparrar dig med. Åh nej, Björn kommer banna mig från min egna stream. Shall I prank him? Adrian, men nu prankar Björn Wackelsson. Var en enderman i min huvud då? Jag dödade en enderman i min. You can do it too, Sebbe. Du har tänkt mig mycket längre på vattnet. Det var typ inga regler för mycket på vissa personer. Åh, oh, jag fick ett kräsblock. Åh, hej Arven. Hej. Hej, daddy. Han stack. Hej, hey, vad fan. The fuck, Arven. Va? Jag fick. Okej. Vem ger detta? Vem ger detta mot mig? Vadå? Sebbe, sitter du och mutar han och sånt? Nej. Varför mutar han servicesserver då? Nej, jag bytte på honom. Det måste vara det. Jag bytte på honom, men jag mutar inte honom. Vill han vara ensam? Vad sa du? Vill han vara ensam eller? Jag undrar. Känna sig mäktig inne i timmet. Hej Adrian. Vad har ni gett Björn nu, krafter? Åh, oh, han har många krafter. Han? Björn? Han är ju professional copy. Och han kan muta folk och sånt, det kan man inte skriva han. Jag fixar det. Jag har fixat det redan. Jag ska bara kolla så du fixar det ordentligt. Oj. Jag fixade inne i rankorna. Alltså. Ja, jag ser det. Bra. För att det ska bli finnas tre stycken. Och we are the trio. What? Vi är trion av power. We are the triforce. Okej, okay. Vi är tre stycken och vi har massa krafter. Du har ingen krafter för Åke. Va? Du har ingen krafter för Åke. Åke, vadå krafter med... Va? Är du inte med Åke? Jo, men vadå krafter med Åke? Du kan inte göra skit med en, du kan inte göra admin-grejer med en. Nej, men jag är fortfarande master rank. Jag är fortfarande master rank, för helvete. Vi är Triforce. Du känner det speciellt. Björn är inte Master Rank och han gör nap. Ja, men Björn, va? Det är liksom not en wildcard. Björn är speciell. Ja. Ja, jag vet. Jag borde göra mat nu. Jag är hungrig. Ät då. Ja, men då måste jag flytta på mig. Lol. Du måste flytta på mig, så då... Alltså, I'm special. Jag vill inte special snowflake.
Är det Björn som ska göra? Ja. Jag har glass. Så du, fan, det var spillen här. Jag spillen den här ute, far. Nej. Ja, men det är film på vintern. Vad sker? Va? Ja. De skickar på glasspillen. Så och länken existerar runt det. Men fan, kött på glass i det sen. Jag. Ja, varmt ute. Varmt ute. Ja, det är papp. Det är faktiskt ett papp. Nu, min reaction folder används flitigt här. Vad sa du? Flitigt. Min reaction folder används flitigt. Mens. Han brukar mig. Åh, shit, en spindel! Herrejävlar! Alltså, när du pratar så jag skakar hela skrivbordet. Det funkar inte där, Adrian. Du har en viss mycket bas. Eller något, jag vet inte vad det heter. Adrian, så är det pipig för honom. Va? Vad sa du? Det är klart att vi gör oss till frivöst, det är pipig. Funny memes. Vad tot? Memes. Do you want some memes? Someone say memes. Oh, meme. Nu ska jag använda mer reaction folder. Ja. Här på den här. Vad då, mikron? Wow, vad fantastiskt. Ja, varför bannade du David? Vad är det då? Varför tog du bort mina krafter? Ja, det var jag. Det är Sebbes fel. Jag får inte avra en moderator. Va? Han har daddy ranken. Men han ska moderator rank också. Så man säger att han är moderator. Jag är moderator. Jag kan ge mig själv moderator. Han är moderator. Adrian, ge mig moderator också. Vill du vara moderator? Ja. Du trollar. I can prove myself. Kan du? Ja. Okej, jag litar på dig nu, Björn, okej? Tack David för att du litar på mig. Björn är member och jag är bannad. Jag såg det nyss. Vem är det som är bannad? När man är bannad på den här servern så blir man inte borttagen, Björn. Men du är moderator nu. Använd dina krafter väl. Moderatorn. Och vill. Ja. Jag är uppe i 500 views nu. Hur många views? 500. Exakt. 500? 500? Exakt. Jag har inte 500 views at moment. Okej. Okay. Han är inte så populär. Nej, så alltså 500 sen jag började i mars. Nej, april. Jag får Björn en massa. Vård. En massa rolls. Vad är rolls? Vad är rolls? Är du med båten då? Björn är en professional coffee. Vad händer med något? Au. Nej. Men. Jag vet inte riktigt att sitta och lägga med rollsen. Allt jag gjorde var att sätta Björns roll separat. Guess what? God kaka. Detta här är väldigt oorganiserat. Det är Dennis rank. Hej, Dennis är online ju!
Ej! Få in honom. Jag vet inte, jag kan få in på något sätt. Kalla honom daddy och spänka honom. Vänta vad jag tänkte göra. Ej! Vad? Jag har en ny wall. Jag ska vara riktigt högt upp i listan av walls. Varför kommer jag bara plötsligt dit? Varför pajar den hela tiden? Varför är den så störig? Alltså roadsen är väldigt byggd, ja. Gärna att du flyttar på det om man inte vill flytta på det. Jag hittar redstone. Jag vill inte ha den. Okej, allting ser helt ut. Okej, den nya rollen ska heta... Åh, en ny roll! Oh my god, det är en ny roll. Nu åker ni farten igen. Who the fuck is this? Okej. Okay. Nej, inte den. Det var den här killen jag gjorde. Vad är heter ni rollen? Vänta, jag försöker komma fram något. Jag måste veta det innan jag går att checkar. Rollen ska ge access till Master-chatten. Alltså, vi är fem av en person i chatten. Ja, men den ska ge access dit. Även om du inte är admin eller något. New role heter den. Jag vet, visst är det kreativt. Vi gör någonting eller en... Blå. Det är ingen bra. Så. Så. Så om du vill att någon ska joina dig i Master Rank-chatten, bara ge dem lite Maymays. Ja, ge dem lite Maymays. Eller så bara flyttar man dit. Nu har en Maymay. Kan du dra hit den? Nej, kan du dra hit den. Fan vad kul att kunna dra hit folk som inte ens är någon channel. Bara, vill du inte prata? Too bad. Dra in det. Det låter som att du skulle göra väldigt ofta. Jag skulle inte kunna ha det. Och vi har aldrig gett dig med honom nu. Kraften. GG alltså! Vilken kraft? GG. Vad har du gjort av dig? Vad jag har gjort? Jag har kollat på Twitch. Det är Dota-turneringar. Fuck, du är din Dota, jag är bedrock. Vad sa du? Fakta är ju din Dota. Så, Dota sucks. Det var länge sedan jag såg det. Minecraft. Då har vi. Jag kan höra Minecart roll. Så nu tillbaka, Sebbe. Jaha, flyttar du på mig? Nej, flytta inte. Mute dig för du sa saker. Nej men GG alltså, nu kan jag äntligen gå i lag om mat. Okej. Va? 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 I swung to mighty banhandle. Vad fan är Adrian? Säg vad gjorde du? Frågade du tyvärr gissa. Varför bannade du Adrian? Jag gjorde inget. Det känns som att vi har typ blivit om all power-up. Jag vet inte, bara massa skit hela tiden. Du borde ta lite power. Ja, den har expirat. Ja, vi bara gör ny. Vad har expirat? Vad gör man permalink då? Hur kunde permalink ha expirat för Adrian? En bannad. Ska fixat. Skicka länken till honom och be honom klicka på den.
sa att han vill testa igen. Nu är jag med. Adrian står, Adrian är så bestårig. Jo. Mattias, jag kan inte. Nej, men kolla här. Du, kolla här. Nu går jag och gör mat. Okej. Jag ska också gå och göra mat. Okej. Thank you.
Bye.